Detta är en film om ett fiske i några av de största vattendragen som finns i Norden. Allt från stora insjöar till långsträckta älvar i jakten på stor vågädda. Resan startar i de svenska, djupa skogarna i Värmland för att sedan bege oss över landsgränsen till Norges snötäckta berg i Hedmark och Akershus. Det här är ett fiske över landsgränserna, Sverige och Norge. Vänern är Europas tredje största sjö och Sveriges i särklass största. Sjön är så pass stor så skulle man ta både Gotlands sammanlagda yta och Ölands sammanlagda yta så är fortfarande sjön större. Den är så pass stor så att den är uppdelad i två delar med Dalbosjön i väster och Värmlandssjön i öster. Skulle varje svensk få en lika stor del av sjön för sig själv så skulle det vara en yta på 500 kvadratmeter. Vi ska idag ut med Mattias Eppelen som står där uppe. Och något vi har kommit underfull med är att man ska inte underskatta lokalkännedomen. Han har extremt många timmar på det här vattnet. Han har extremt många 10 kilo kedjor på det här vattnet också. Så det tänkte vi dra nytta av idag, lära oss och förhoppningsvis få fina fiskar. Ja, det är bra. Loss! Yes! Stacke! Grymt! Ja, det är fett. Bra! Stacke! Boss! Bra! Ja, den är säkrad under pallen. Snyggt, Stacke! Bra kagge på den här. 109 centimeter, 8 och 1. Jättefin pigg älvgädda som gav på en bra fight faktiskt. Jättebra fight. Och nu ska den rackan få... Ja, bra buk på den här. Ja, du är så redo så det finns inte. Vi är så fucking apor! Uff, det finns apor! Jag trodde faktiskt att du skulle fatta. Fältöverstens djuraffär. Kvällt en papegoja som satt. Det var en papegoja som satt i bur. Så jag kom med in i djuraffären och bara... Välkommen in i djuraffären! Så jävla roligt! Den här tiden på året, slutet april, början maj, så brukar det vara att du har en 5, kanske uppåt 10 fiskar som är någonstans runt 90-110. Då är det liksom rätt vind, rätt temperatur i vattnet, du har betesfisk på väg ut, slom eller norsen är på väg ut. I år är det ju så att april har varit ett jädrigt... Det var jädrigt konstigt väder. Alltså det har haft hagel, snö, regn, blåst, snurrat 360 grader liksom från norr till söder till väst till öst. Och riktiga kallras, så att vi har väl någonstans mellan, ja, beroende på vilket djup eller vart det är, så någonstans mellan 4,5 och 7 grader. Jag kan tänka mig att det är lite varmare in i de riktigt, riktigt grunda vikarna. Efterräckskondis. Fin rygg, bra buk, tyngd i den. Riktigt fint, härligt. Gött. Tja.
två, där är av, där är okej. Vi har haft en tuff förmiddag, så vi har fiskat en 5 timmar. Nu har vi laddat batterierna med lite lunch. Zacke hade 3 fisk på förmiddagen, eller 2 i båten rättare sagt. Sen gjorde jag en rätt klantig hovning på en rätt fin fisk som vi brände. Men vi har hittat fisken, men vi tävlar med vinden. Alltså, vi har byar upp mot 10 sekundmeter och väldigt, väldigt tufft i vinden och hålla position, vilket verkar vara nyckeln, för att fisken står fläckvis på små, små fläckar, och så fort vi driftar över en sån fläck så tappar vi kontakten med fisk. Men nu ska vi göra ett litet strategibyte, vi ska fiska lite mer lite grundare vatten och se om vi kan lokalisera fisken igen och se om vi kan vända det här till vår fördel helt enkelt. Så vi kör på, byter vatten. Vi är på plats på ett nytt vatten. Idag har vi med oss Pontus Wallin, som kommer med sin lokalkännedom kunna hjälpa oss lite på det här nya vattnet. Gårdagen var... Vi landade en fin fisk och några hyggliga, men det var ganska tufft. Så... Och det stället vi är på är inte direkt känt för något mängdfisk. Som ni kan se så... är det bleket. Så vi kommer inte få något gratis idag. Vi kommer behöva kämpa för det. Men det är vi redo för. Ja, ja. Ja, det är en meter. Det är en meter. Större än så. Oh, vad den går. Oj, vad den går! Om vi ska se något positivt är att jag förmodligen brände mitt PB, så är det att vi har haft en enorm fisk 2 meter under båten precis. Och vi har varit här i en timme, typ. Oh, det där är så jobbigt. Det där är så jobbigt. Ja, oh, det där kommer gräma mig hela dagen. Mm. Oh, jag är helt skakig i benen. Det var en riktigt bra fight på det. Bra att vi har haft kontakt med en stor fisk i alla fall. Synd att den släppte precis vid båten. Den var en bra, lång och ryggbred fisk. Men jag tror vi ska ta lite lunch, och sen så tror jag vi har goda chanser och i alla fall på någonting. Vi har ju verkligen ideala förhållanden, tycker jag, med lite lagom vind och strålande solsken. Så liksom lite väderombyte från när det har blåst och stormat som fasen de andra dagarna. Så jag tror det är bra läge faktiskt. Och lite efter leken också, så gäddorna borde vara rätt hungriga nu. Nice. Det som lockar mig till såna här platser, som en sån här sjö som till synes kan vara då kanske svår. Det är väl, det vill säga utifrån att det kanske inte finns så tydliga strukturer att fiska på och så vidare. Det är nog just den grejen, att det känns lite som att det kan vara hett överallt. Att varje kast är ett potentiellt liksom monsterhugg, eller ett hugg som får en att åka över bord. Och
och sådär. Och jag vet inte, ibland känns det också nästan som när man fiskar på större djup så, och särskilt spinnfisket över större djup, att huggen blir hårdare också. De kommer kanske stå lite djupare och ta betarna underifrån och satsar liksom mer i själva hugget. Och samtidigt som det är det som är stora lockelsen med det här fisket, att aldrig riktigt veta när det smäller kanske, är ju också det som är det stora hindret, att man inte har givna platser kanske där fiskarna uppehåller sig, utan att det handlar om att ha betarna i vattnen och kasta mycket och testa olika typer av beten som går på olika djup, testa olika hastigheter, kanske testa lite olika färg och så vidare. Men att hela tiden jobba sig igenom en arsenal olika beten, tempon, men framförallt att kasta mycket, se till att ha betarna i vattnet. Och målet för en sån här dag, eller det är väl egentligen som alltid, det är väl att få i alla fall en fisk över metern och gärna någonting över 8 kilo. Det brukar jag ha som mål alltid, så att 8 kilo, då är det en bra fisk. Sen så får man ju se, ibland kan ju målet bara bli att få en fisk ju längre dagen lider. Det är lite som, höll jag på att säga, om man skulle befinna sig i någon hockeymatch. Det brukar ju kunna vara som i 3 perioder. Man börjar hårt och tycker att man har en lång dag framför sig. Sen så efter tiden går så blir det mer och mer panik. Vi får se, vi har ju tappat en stor fisk. En fisk som var lätt över 10 kilo här tidigare. Så målet är väl att försöka få revansch på den i alla fall då. Så vi får se hur det går. Fy fan! Vilket jävla hund! Chilla. Jättebra. Där sket jag ner mig duktigt. Wow, alltså. Han skrämde skiten i mig alltså. Mitt hjärta är 110 alltså. Helt sjukt. Tappat fattningen helt. Jag låg och slaggade lite och tog en power nap. Så skrek Zacke till och bara hugg. Så sprang jag upp direkt, kastade. Precis 3 meter från båten. De klipper alltid rakt över ögat. Alltid. Grym fisk. Jag har plockat några svarta fiskar i mina dagar, men den här rackan är fan mörk alltså. Den svartaste jag har fått. Skithäftig. Fin alltså. Riktigt fin. 103 cm lång. Superfin. Tog på ruggigt kort lina. Säg 5 meter från båten. Jag är på att skita ner med duktigt alltså. En Mac rubber riggad med läppen. Riktigt schysst. Fin. Alltså. Satan vilken sjuk. Ja, fick mig ordentligt. Lite romkorn på stolen. Gäddan som vi fick precis har nog inte riktigt lekt klart. Det har hänt någonting nu. För att vinden är här, molnen är här och nu har det faktiskt börjat smälla ganska mycket fisk senaste tiden. Så det är ett ganska ordentligt väderomslag som har gjort att vi faktiskt har fått lite liv i luckan. Och nu landade vi precis en fin fisk. Vilket var skit. Vi har haft alldeles för bra väder för gäddfiske. Och det började ju hur bra som helst. Zacke krokar en riktigt stor gädda. Tyvärr så torskar vi den precis vid båten. Vi har ju märkt också att eftermiddagarna har inte levererat som det brukar göra hemma hos oss. Där är det ju snarare då som det är absolut hetast att fiska. Så där kanske vi har lärt oss en liten läxa. Att det blir tidiga morgnar. För det är ofta då vi har haft kontakt med de absolut största fiskarna. Nu är vi faktiskt på väg till Preben Mårtensen. En äldre man som har en kamp lite längre bort härifrån som vi ska besöka. Vi ska grilla lite korv och prata om fiske och om Värmland. Se vad det har att ge. Det kommer att bli supermysigt och jag är ganska hungrig så det ska bli supergott faktiskt. Jag heter då Preben Mårtensen. Fyller om ett litet tag 85 år. Har hållit på med friluftsliv på heltid
som yrkes sedan 1955. Innan var jag yrkesmilitär och innan jag blev det, då var jag med i scoutrörelsen. Och då lärde man ju att ta vara på sig själv. Och jag tycker att friluftsliv, det är ju en väldigt bra grej att hålla på. För att man kan äta när man är hungrig, man kan sova när man är sömnig. Man kan stanna och ta rast när man tycker, för det är ingen som bestämmer, utan man är värst i skogen. Och det tycker jag är en väldig frihet att kunna bestämma själv. Idag är det moderna samhället är så bekvämt att det egentligen är obekvämt, för det är väldigt många som inte upptäckt det. Och jag flyttade hit nu till Risviken och till Nordmarkens kanotcenter här på ett ungefär 8 hektar stort område. Sista dagen i Sverige. Vi har ju ett fantastiskt väder med oss återigen, men desto tuffare för gäddan. Nu är vi ute på älven här och kör i ekonomifart, så att vi inte klipper någon sten på vägen dit. Jag har fiskat mycket strömmande vatten, så det här jag ser fram emot det jättemycket verkligen. På ny plats idag i strömmande vatten, återigen strömmande vatten, just för att vi har samma väder som igår, det vill säga fullt tänd lampa, vi har stiltje, inte ens en sekundmeter vind i syne, och det kommer nog bli en tuff dag även idag likt igår, men vi hoppas fortfarande, håller hoppet uppe för att vi ska kunna klippa någon riktig ross och någon riktigt stor fisk innan vi bär kosan mot Norge ikväll eller i eftermiddag, där vi ska påbörja fisket i måndag. Nej, men vad fan! Alltså på riktigt! Trodde du att du hade fisk eller? Alltså jag var helt säker. Ja. Alltså det där var helt sjukt. Jag trodde jag hade krokat en riktig gris alltså. Fin fisk. Fin fisk. Jag får ta med gällgreppet, det är en fin fisk. Den är uppe. Åh, titta! Bra! Snyggt! Det är bra. Ja, men jag vill ha två tång. Såja, fan vad kul. Första fisken. Det var jag inte beredd på. Vilken smäll! Jag stod och pratade och surrade om gamla fiskeminnen och helt plötsligt så suger det bara tag i hela grejerna. Kul! Min definitivt största fisk för resan. Dagens första fisk. Tog som ett jävla spjut. Nära båten också, så det blev en ganska kort drill, men det var en riktigt stark fisk. Shit, till och med riktigt skraj. Ja, den är fin. Kom från. Där gick min puls upp. Jag var nere. Jag har 30 grams bly. Och vevade jättelångt. Den måste ha följt hela vägen. Iglar. Yes. Ja, den är. Ja, den är jättemycket iglar. Snyggt, mannen. Den har alltså följt med hela vägen från... Kolla här. Följt med hela vägen från 8-9 meters djup. Precis när jag ska dra upp betet från... Jag är helt...
Från vattnet, då klipper den precis utan jag ser hela hugget. Ja, det är en fin fisk. Ja, den är en mötesfisk. Ja, det är så fan. Ja. En älvgädda. Hugg har följt förmodligen hela vägen från botten. Och hugg en decimeter från båten. Jag skulle precis dra upp betet ur vattnet. Och då smällde den till. 101 centimeter. Någonstans mellan 5 och 6 kilo. Vi fick ju en 8 här i morse. Eller CC fick en 8. Och sen dess har det varit så deprimerande trögt. Och så... Ja men det är så varmt och vi börjar få solsting. Och alla är... Alla började tappa humöret liksom. Vi har inte haft ett pet på ganska många timmar. Och sen körde jag med den här rackan. Ser blyad till 1000. 15 gram här, 15 gram där. Var nere på botten och härvade. Precis här bredvid båten så en decimeter från ytan. Jag skulle precis dra upp betet. Så klippte den fin 100 plusare. Närmare 6 kilo någonstans där, 6 kilo. Och bara inhalerade allt uppe. Norge är ett land som erbjuder det mesta i form av fiske. Det är hälleflundra och torsk längs med kusten och ett otroligt laxfiske i fjordar och älvar. Dock ska man inte glömma bort att det finns riktigt fina vatten om man är ute efter gädda. Här finns det både stora och små insjöar, älvar och åar som ofta kommer i skuggan mot fisket i havet. Det är ett bortglömt paradis för gäddfiskaren där konkurrens inte finns. Glomma är Norges största älv med en längd på 600 kilometer. Glomma har utflöde i södra delen av Norge där det finns ett otroligt bra fiske efter stor gädda. Det finns även fina biflöden där älven delar på sig eller bildar stora sjöar, där variationen är mycket stor. Inte nog med att du kan få uppleva ett otroligt bra fiske, finns det också en natur i absolut världsklass. Första kasten i Glomma, vi har precis kommit ut. Det är otroligt vackert. Vi har även precis landat en fisk faktiskt i det här gassande vädret, återigen. Och det är sjukt roligt att vara här. Det är någonting som vi alla har sett fram emot jättemycket. Både att se hur Glomma är, men även att träffa Rolf. För att visa lite lokalkännedom om älven och hur den fungerar. Och det är just i Glomma som vi kommer lägga tiden de här dagarna som vi är här då. Så det ska faktiskt bli super super roligt. Och det är en liten omställning när man kommer till Norge. Det är lite högre berg och det är en lite annorlunda natur, men otroligt otroligt fint. Väl man är i älven så är det dock ganska likt som det är i Klarälven. Det är mycket sanddyner och djupranter och så som vi har fiskat tidigare. Så där hoppas vi att vi ändå har lärt oss en läxa från den tiden vi har haft i Klarälven, lite hur vi funkar. Men sen så vill vi ju toppa det med lite lokalkännedom från Rolf så att vi verkligen kan få ut det maximala av älven. Så det är det som vi hoppas på nu. Så vi ser till lite att plocka upp lite fisk här under dagen. För det verkar ändå vara lite aktivitet på fiskarna. Där ser jag ändå sköp. Har du ut den? Lite igra på den också. Ja. Han stod nog bottennära. Han tog ju bredvid botten här.
Fint. Fint. Nu är vi igång. Ja. Får växa på sig. Hämta mormor. Riktigt hårt tugg. Ja, den är inte så stor. Men en jävla viktig. Här är valutan. Lite stenhårt på droppet. Fint, fint, fint. Ja, snygg gädda. Är kul, de här huggen är ju någonting man inte är van vid. Vi som skärgårdsfiskar mycket är ju inte riktigt vana vid de här älvhuggen faktiskt. Men en hugger som bara den, iglar på ryggen, stänker om det. Och det trycker den ner. Kul, fina färger. Få en puss, får han gå tillbaka. Ja. Gött. Hej! Jag var övertygad om att det var en stock. Den här är tjock också. Den här är... Alltså, den bara... Den är död. Den har inte ens gett ifrån sin livstecken nu. Sprattlar den jävla. Den är så tjock så den orkar inte då. Hej! Hey! Han lever! Ja, god morgon fiskar. Fisk! Ja, snyggt! Storlek? Nej, tyvärr. Sniper! Snygg! Full av iglar den här också, eller full men nära någon igla på den. En liten tjockis. Fick jag och Rolf ett dubbelhugg här så det verkar ju lossna lite. Riktigt kul. Oj! Quick release, hello! Ja, den sitter då. Såja, härligt. Första lite bättre fisken för dagen. Ja, fin fisk. Vi hade inte på ett likadant hugg som de andra, men jag kände vikten lite när jag kom in vid båten faktiskt. Där, kul! Ja, bästa fisken för dagen skulle jag säga, längre sitt i alla fall. Sakis hade något bättre fisken. Nej, skitkul! Nu känns det som vi är igång här. Det känns som att vi har hittat en fläkt där det står en hel del fisk som vi kan lura upp. Står väl med 50 meter mellan båtarna ungefär och grabbarna hittar fisk, vi hittar fisk. Jag hade en kontakt strax innan den här så nu är det bara att tugga vidare. Jävlar, vilken fisk! Den här är tung alltså. Den verkar riktigt fin. Shit alltså. Den här väger lätt mest av alla de jag tagit idag. Kom här då. Hoppas han inte sprattlar till. Jag känner krokarna i fingret. Fin jädda. Release på den. Den absolut största omställningen med att vara här är ju att vi faktiskt landar fisk. Trots att vi har exakt likadana förhållanden som vi haft i Klarälven de senaste dagarna. Och det är faktiskt jätteroligt att vi har landat lite fiskar redan nu på förmiddagen. Ett helt gäng faktiskt, vilket är superkul. Och det var väl det som Rolf var mest orolig för när vi kom hit. Att vi hade haft det segt i Klarälven. De hade haft det segt här tidigare dagar som de har fiskat. Men det verkar ha hänt någonting. Och vi hoppas ju bara nu att vi kan landa någonting stort. För det absolut roligaste och det jag uppskattar mest här, det är att fiskarna man får är så otroligt starka. Och det är faktiskt riktigt, riktigt roligt att få fiskar på
3 kilo, för de krigar på riktigt, riktigt hårt. Så nu hoppas vi verkligen att vi kan ta någon som är några kilo till, så att vi kan få dels en riktigt bra fight, men framförallt också få lite fiskar som vi är här efter, några riktigt, riktigt stora, fina fiskar framförallt. Hur är taktiken? Droppet. Allt handlar om droppet. Fiska på droppet så kommer fisken. Ja, det är det som brukar funka. Har jag hört. Nej, det gick det på. Nej, mitt gäddfiske börjar jag egentligen in på Finnskogen. Längre mot gränsen här från Flisa. Vi började ju fiska sjöar och sånting, och det var mycket mer trolling. Det var inte så mycket spinnfiske. Det här är väl kanske typ nästan 10 år sedan. Tog gäddfisket lite slut. Jag började med lite andra metoder. Pimplade abborre på vintern bland annat. Och på sommaren så började jag med tävlingsmete. Men sen skulle jag välja gymnasiet, och jag var väldigt sugen på att göra någonting och jobba med någonting inom sportfiske då. Så det gjorde att jag sökte mig till Forshaga, norr om Karlstad. Och då gick jag i skola där i 3 år, och det var ju precis den explosionen som hände med predatorfisket i Sverige. Det var ju de där tiderna. Och då kom jag tillbaks till gäddfisket igen efter tävlingsmöte. Och då jag var där, och så fick jag testa på en hel del nya platser och göra ett nytt typ av fiske. Och då speciellt i älv. Och det var det älvfisket som har liksom utvecklats mig väldigt mycket som fiskare då. Speciellt när jag såg där jag kom hem att jag hade ju också en väldigt fin älv bredvid där jag bodde som har fullt möjligt att fiska gädda i. Och det visade sig att det var en riktigt bra älv också för gäddfiske. Det var ju ett gäng fiskare som har fiskat innan, och de har ju också fått en hel del bra fiskar, men jag hade ju ingen koll på hur man skulle liksom gå fram på det här fisket då. Men efter en del år i skolan där, och gick ut med kompisar och sånt i Klarälven då, så såg jag ju vart man skulle börja då. Och det var ju liksom börja med kartorna och leta platser. Det svåra med älvfisket, det är ju ofta att det är små koncentrerade platser, och det är svårt att presentera betena liksom. Det är ström, och det är kanske bakvatten, så det strömmar ena hållet där båten ligger och andra hållet där du kastar betorna då. Och sen drog jag väldigt nytta av det tävlingsmetet jag hållit på med där innan Forshaga. För det hade jag precis gjort här i Glomma mycket, väldigt mycket. Det finns ju bra med, speciellt kanske idbrax, färna finns det ju, och en hel del mört och andra vitfiskarter då. Och det här tänket runt hur vitfisken och betesfisken beter sig var väldigt viktigt för mitt gäddfiske nu idag då. Jag kan liksom åka ut på de olika årstiderna, jag vet vad betesfisken ska göra då. Om den ska leka eller om den håller på att äta upp sig, och vilka, om den gillar ström och så vidare. Så det där var väldigt viktigt för mig då. Jag tror det stopp alltså. Jag tror det stopp. Ja, den skulle fighta så här. Dagens första stor fisk. Alltså annars är det ju en stor fisk. Är det en fisk? Det är fisk. En hålfisk. Den kommer upp direkt. Men kul! Jävlar vad går! Elmotorn av. Shout vad han går! Det är en 5 alla gånger, va? Jag vet inte, jag tror inte det är en stor. Vi lurar oss själva. Ja. Nej. Det är fin. Men vad han gick! Där! Kul, Oskar! Droppet, va? Ja, shit. Som vanligt. Just till att han inte tjabblade upp. Men han var sävlig in ändå. Alltså, ja, så här, ja, det var det. Jag sa det. Jag bara, det här är en stock alltså. Ja, kul. Ja. Bra, första ordentliga fisken för mig i Glomma. Tog denna strålande dag. På djupt vatten. Riktigt djupt vatten. Superfin fisk. Fightades duktigt in till båten. Så riktiga storfiskrusningar.
kanske. Fan. Ja, grymt. Hej Tom. Hej Zacke. Hur mår vi idag? Det är så bra. Hur mår du? Ja, bra. Vi åkte russebuss igår. Blev ganska många glas. Så man är lite slö. Men vi är på ett jättefint ställe faktiskt. Väldigt, väldigt fint. Oskar tog en femma precis. Jag kör 60 gram bly på en svart sonkerpil. Släpar och studsar den längs botten. Droppar ner det och då smäller fisken i bästa fall. Alla fiskar tar i droppet. Så jag håller tummarna för att det smäller lite finare än den där. Vad kallar man det då? Ett dubbelhugg eller? Fan, jag trodde alltså. Jag trodde det var grejen. Ja, det var grejen. Det gick bara så här, tusen in i helvete. Ja, det var ett roligt spelet. Ja. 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 Riktigt fint. Åh, oh, shit, vad cool! Min första figurerade fisk. Helt tokigt. Som sagt. Wow. Så, första figurerade jävla. En liten rackare. De ser ändå ut så vart. Något som skiljer sig med älvfisket som vi bedriver här är att det finns yttre faktorer som påverkar fisket ganska ordentligt. Och det har idag visat sig väldigt tydligt i att smältvattnet har smält ner från bergen och vattenståndet har gått upp jättemycket. Och vi pratade med Rolf och ja, fisket dör helt när det är så. Idag har vi haft det tuffare än någonsin. Vi tyckte det var tufft igår med strålande solsken och väldigt lite vind. Men idag pratar vi har haft 22 grader i skuggan, hög sommarvärme och ja, nästintill stiltje hela dagen. Och med det så har fisket varit väldigt, väldigt trögt. Vilket känns tungt. Vi kämpar och kämpar. Vi är uppe tidigt, vi åker ofta sent. Men nej, vi får inte riktigt till det just nu. Utan vi är helt enkelt lite frustrerade. Men det som kanske är glädjande i kråksången då, det är att vi ska be oss mot nya vatten och lite annan typ av fiske. Vi ska till Fetsund där man fiskar deltan och inte insjö som vi fiskar idag då. Så att jag har ändå hoppet uppe, men med dagens fiske så är det riktigt tungt och klockan är ju bara 5 på eftermiddagen nu. Vi hade ju planerat att fiska till i alla fall i skymningen någonstans runt 8-9 tiden, men vi väljer att faktiskt traila upp tidigare och bege oss för att spara energin till bättre vatten, bättre dagar. Men sånt är fiske, det går inte att göra mycket åt saken. Förutsättningarna är emot oss och vi gör det bästa av situationen och försöker hamra på och försöka hitta den där drömfisken som vi verkligen, verkligen vill åt.
Så det är dags helt enkelt. Vi beger oss mot Fetsund. Vi är nere i Fetsund, typ 2 timmar söderut, ganska nära Oslo. Vi är precis just nu vid den gamla flottningsstationen. Alltså extremt vackert. Vi var ute med han vi hyr stuga av igår. Han tog oss upp på den högsta punkten här och visade hela Glomma och även öjen. Sjön som Glomma rinner ut i. Alltså det är så vackert här. Det är så enormt vackert. Så vi är extremt taggade. Vi ska fiska Nordeuropas största deltaområde som ligger precis här utanför. Så det ser vi fram emot. Vi fiskade av här strömfåran, trodde vi. Så märker vi att den går där och inte där. Så den här båten gick ganska geschwint över. Ockelbom går lite djupare, så att vi har ett litet problem. Det är fruktansvärt låg vatten. Vi pratar, alltså det är över en meter som det skiljer mot vanliga fall. Och ja, Mackan är en hjälte. Han har knuffat både den här båten och den andra. Så han kommer nog ha riktiga isbitar till fötter snart. Men ja, vad är inte en resa utan äventyr? Det är ingen resa. Jag pratade precis med en duktig lokal kille som sa att det är lägsta vattnet på många, många år. Och tittar man upp mot himlen så är det strålande sol, det är ingen vind, så att ja, det ser inte helt lovande ut. Det är klart man kan smälla på fisken då, men just nu är det tufft alltså. Och vi har väl 40 minuter tillbaks dit där vi började och där tänkte vi nöta. Är det cameraman en fisk? Ja, det är en gös. Nej, är det det? Är det en gös? Tompi har en gös, vad kul! Är det din honom? Där ja, fint! Kul Tom! Jag fick en gös! Nice! Nice! Knuckles! Camera Tom! Vad kul alltså! Han är gösen! Fan, det är en putt alltså! Fan, det var inte helt fel Tom. Nej, fan. Bra jobbat. Första gösen ever och det känns ganska bra. Men det har ju varit tufft för fisket, helt klart. Likaså idag. Idag har vi haft närmare 22 grader i solen. Säkert närmare 30 i skuggan, vilket har påverkat fisket till det negativa utan tvekan. Vi har pratat med lokalkännedom här runt om Fetsund och de har ju valt aktivt att inte åka ut idag just med tanke på vädret. Men vi har, trots att vädret hamrat på och lyckades här på sluttampen eftermiddagen lura upp några fiskar trots allt. Det var inga jättar förutom den Tom, vår kameraman, fick då. En jättefin gös på 3 kilo drygt. Men annars har det varit tufft, men en fantastisk dag med mycket sol, mycket skratt och mycket glädje. Det är tungt alltså, det är ett jävla skitväder vi har rättigt sagt. Från stiltje, strålande sol, hög sommarvärme i nästan 7 dagar i sträck så har vi nu sista dagen. Ja, ner mot 4-5 plusgrader, det häller ner regn, det är ganska starka vindar
Och är det tufft? Det är tufft från svart till vitt. Det finns inget mellanting och sådär. Så det är tufft. Det är alltid med samma vemod som man står här efter en lång resa. Vi är på väg hem. Vi ska sätta oss och käka lite. Samla tankarna lite. För den resan som har varit. Vi har haft ganska tuffa förutsättningar på alla de platser vi har besökt. Vi har kanske inte lyckats nå de målen i fiskväg som vi kom hit för. Och landa de här största fiskarna. Och det är tungt när vi vet att vi har stått på platser där. Vi både har sett stor fisk, vi har haft stor fisk, vi har tappat dem precis vid båtkanter och det är väl det tyngsta. Sen har det ju varit sjukt häftigt och de miljöerna vi har fiskat i är helt fantastiska. Och vi har fått prova på fisken som vissa av oss aldrig har fiskat förut i strömmande vatten och framförallt ett helt annat typ av fiske mot det vi bedriver hemma. Verkligen, och träffat helt underbara människor. Ja, icke att förglömma. Alltså allt ifrån 15-åriga fiskare som fiskar varje dag och har förmodligen mer fisketimmar än vissa utav oss i alla fall. Till en 85-årig gubbe som kommer stående på en fyrhjuling och närmast skriker välkomna och kramar om oss och är så pigg. Så det är otroligt häftigt. Många häftiga människor. Men vi får väl någonstans lite som, om man ska dra en sportreferens. Norrmännen slår oss ofta i vintersport. Och de slog oss även i fiske den här gången. Så vi vill tillbaka. Alltså det är personlig preferens, men det är det vackraste stället jag har varit på och fiskat. Så jag vill ge de här förutsättningarna, eller vi vill ge de här förutsättningarna en chans när det är rätt förutsättningar. Vi ska tillbaka med andra ord. Ja. Det har varit en fantastisk resa. Om ni tyckte det här var lika kul som vi gjorde får ni jättegärna trycka på like. Prenumerera jättegärna på kanalen, det tycker vi är superkul. Vi kommer fortsätta med såna här satsningar och försöka producera allt mer fiskefilm för er glada tittare. Tack för att ni har tittat. Ja, då tar vi en öre. Ja, det gör vi.